klockan? 5:30. Hur länge vill du stanna, Micke? Inte någon timme eller något. Men Rasmus som undrar, han kan komma vid 18. Det kanske är lite sen. När kommer Rasmus då? Han säger att han kan komma vid 18 kanske. Ja. Är han själv eller? Ja. Vill inte Johan komma? Jag vet inte. Jag skrev ett tag sen om han skulle komma. Jag såg inte det, han kanske... Vad på mig? Det var ingen bra beta där i början. Ja, det var kul. Ja, det var kul. Ja, det var kul. Ja, det var kul. Nu är det ingen mer som är tättare, va? Nej, den där kan du rensa. Ja, du kan rensa. Är den här nybörjt också? Ja, alltså det är en gammal tur. Jag vet inte. Jag får inte hålla. Ja, det är direkt. Yeah, something.